Välkommen till Vackranders YouTube-kanal. Vi ska ha scen i dåligt. Är det lite mörkt? Ja, vänta ska ni se. Ja, hej och välkommen till Vackranders YouTube-kanal. Jag cyklar här i 20 volt nu. Så det driver en del ledstrålkastan där uppe. Ja, de har inte stängt av strömmen utan jag håller bara på provet. Men, det här var så drygt så jag tog det. Jag har bättre ljus. Ja. Som ni ser så har jag satt på ett drev på det här hjulet. Och satt fast generatorn där. Så jag har ju en kedja som driver. Och så har jag kopplat in en liten strålkastare så ni ser att jag, det är bara att jag snurrar till så och cyklar i 20 eller 24 volt. Det där är ju en sån där LED-strålkastare som ska sitta på lastmaskin var det bara det blir något 10 över åt den. Men ja, 24 volt. Nu kan jag ju experimentera och kolla lite med varvtal och så vidare. Så, och sen blir det ju samma med den här snurran vi håller på med. När jag sätter ut den och ser, jag har ingen aning om hur många varv det blåser i den där. Om man snurrar överhuvudtaget. Men här kan man ju prova och greja lite. Och det går inte speciellt tungt. För det första har jag ju 6 växlar här och driver den här med. Men ja. Jag har i alla fall räknat ut att han ger 0,05 volt per varv. Så om vi säger att om den där går med 500 varv i minuten gånger 0,05 så är det alltså 25 volt om jag räknar riktigt. Så 25 volt om man kör den i 500 varv då kommer det ut 25 volt. Och den där strålkastaren, den är på 48 watt. Och om man då tar 48 watt delat i 24 volt av för enkelhetens skull, då är det 2 ampere om inte jag har fattat det hela fel. Så 2 ampere ungefär ut, vad heter det, genererar nu med mig som motor. Så det får vi väl se nu då vad det blir. Och jag menar nu, jag kan ju koppla på fler och det blir ju tyngre och tyngre ju. Det är lite motstånd där det naturligtvis när han ska driva. Det blir det ju automatiskt när amperen kommer. Och jag har dessutom skickat efter en ampermätare. För nu är ju alla tre faserna kopplade, inkopplade här. Och via en likriktare så jag får likström ut där. Och jag ska sätta på en ampermätare och kolla hur mycket det kommer ut ur statorn. Så jag liksom ser på varje, jag kan mäta varje fas för sig. För tråden i statorn är ju begränsad. För det är ju bara 1 mm tråd. Men nu kan man som sagt experimentera lite med det här. Men vi ska ju fortsätta med vingarna. Så vi tittar väl hur långt jag har kommit med det. Ja, jag har tagit bort käpparna här nu och de här sitter fast. Och sen har jag skurit till en något längre och så här så han räcker precis runt hörnet här. Det här är ju den där vassa kanten. Så vi får ju helt enkelt ta en sida i taget för jag kan ju inte börja på vända på den här när jag har kladdat på epox över det hela. Men vi får väl prova lite så det här kommer ju bli flera omgångar och det här skär vi väl av. Det ska ju vara även på gavlarna här. Så han blir helt täckt med sån här glasfiberväv. Så vi blandar väl lite så får vi se hur det här går. Och jag försöker att få det så fibrerna i glasfibern ligger något så där. Den är ju väldigt så här så man kan skeva den liksom. Men jag försöker att få den något så där rakt. Men ja, jag vet inte om det har någon större betydelse. Men vi provar och vi får väl improvisera lite efter
resans gång. Ja, jag måste passa på att visa det här igen. Epodex. Jag pratar ju om att 1,5 kilo epoxy på Biltema kostar 525 spänn om jag inte missminner mig. Och det här, nu beställde jag 3 kilo epoxy. Och det kostar 618 kronor. Då var det alltså dubbelt så mycket, tänkte jag. Men så var inte fallet. Utan det är 3 kilo epoxy och 1,5 kilo härdare. Så det är alltså 4,5 kilo för 618 kronor med frakt. Så det är betydligt mycket billigare än Biltema. Men i och för sig så har jag inte provat det. Men det, jag tror att det funkar. Men jag ska blanda lite så testar i alla fall. Det var en det. Jaha. Nu har jag kladdat med epoxy och glasfiber i en vecka tid. Jag kunde ju bara göra en sida åt gången. Jag la ju på den där sidan först. Och sen baksidan. Nästa dag. Slipa av lite däremellan. Och sen skulle jag göra en på den här sidan. Jag hade den där stående där.
och nästa så den här sidan. Och sen har jag satt på gardarna sista dagen. Så nu ska de här spacklas och slipas och grejas lite så de blir släta. Men före det så tänker jag skruva på dem som de är. För jag tror de fyller sin funktion även om det blir lite kanske mer. Det är att man vill ha dem fina och släta naturligtvis. Men jag tänkte skruva på dem här nu på den här snurran. Och så ställer vi ut den där så får vi se om det kan bli att snurra. Nu har jag ju liksom bara den här som... Den här jag gjorde som står på en fälg, så det är klart att det är för kraftiga vindar, då får man ju sätta fast den där. Men jag ska montera dit om det så får vi se hur det ser ut då. Sådär. Då ska jag försöka att boxera ut den här så han får stå i vinden och snurra. Så kan man experimentera och greja lite med det här och eventuellt vri på den här vinkeln och hålla på med. Ja. För jag vill ju som sagt, jag vill ju ha ett varvtal på hur många varv den här kommer upp i. Om man snurrar överhuvudtaget, det får vi väl se. Ja, det är ju lite för dåligt med blåsväder just idag. Men den här får jag väl flytta ut en bit till här. Och sen får jag sätta fast den. För om det börjar blåsa ordentligt så måste jag nog sätta fast den där fälgen lite bättre i. Men det får jag väl hålla på att experimentera med. Så får vi se vad det är. Så får jag väl återkomma när vi får den där att snurra. Och när det blir något blåsväder, det vet man ju inte heller. Men... Ni får ha det bra så länge, så hörs vi. Och klicka där nere om ni vill se något mer sådana här galenskaper. För nu tror jag det är något helt annat på gång här. Ha det bra, så hörs vi. Hej!